Johan, då står vi här på Gamla Ullevi efter att ha förlorat med 2-1 mot Göteborg. Hur går tankarna efter de här nollpoängen tyvärr? Ja, man är besviken och irriterad efter en sån här match. Jag tycker vi har en bra första halvlek och ja, allting går enligt planerna. Sen andra halvlek så jag har visserligen ett läge att göra 2-0, men efter det så tycker jag att vi tappar spelet lite och bjuder in dem lite i matchen. Och, ja, de slår mycket långbollar och lyckas göra mål på det. Och sen lyckas inte komma tillbaka och göra mål, så att, det är otroligt surt idag. Rickard sa själv på presskonferensen här att han var väldigt nöjd med AIKs inledning. Det visades mycket energi och vi spelade vårat spel, men sen blev ett par misstag från AIKs sida som liksom gav Göteborg chansen att komma in i matchen. Upplever du det också själv? Ja, men lite så. Jag tycker vi spelar, framförallt först allt, vi spelar bra fotboll, men vi har lite för mycket misstag och bjuder dem på chanser. Det är egentligen det enda som de skapar på. De skapar egentligen ingen målchans av sitt eget spel, liksom, så att det är egentligen vi som bjuder på det. Så att, ja, jag håller med, men det var lite för mycket slavra. Klassiska frågan, den kom från andra journalister också. Är det slitna ben som gör sig påmind i en sån här match, eller är det någonting annat som gör att AIK förlorar? Nej, jag tycker inte det, utan jag tycker vi alla är så pass vältränade så att vi har visat förut också att vi kan spela väldigt många matcher. Så att, ja, varför vi förlorar vet jag inte, men jag tror det är mycket tillfälligheter. Jag tycker vi är ett otroligt mycket bättre lag än IFK Göteborg, så att, jag tycker vi förtjänar vinst idag.